Välkomna till inledningsgudstjänst. Jag kan berätta att det finns en del platser kvar på läktaren för er som har svårt att hitta plats. Vi ska börja vår gudstjänst med att stå upp och sjunga församlingssången nummer 4 som kommer att visas på bild här framme. Hela världen fröjdes Herren. Vi står upp när vi sjunger. Varmt välkomna till inledningsgudstjänst för Missionskyrkans dag här i Linköping. Vad roligt att se er. Jag måste titta lite. Kyrkan är nästan full. Fantastiskt. Och jag hoppas att alla kommer känna sig välkomna till förhandlingar, möten och sång. I dagens gudstjänst så får vi höra Olle Alkorn predika. Pontus Engström, Jakob Vesbo och Lena Wolfeid kommer spela och sjunga. Och själv heter jag Anna Mattsson. Igår så möttes många av oss i den stora festen, glädjefesten. Och jag måste säga att jag själv kände stor tacksamhet till Gud över allt som Missionskyrkan har fått betyda. Ett avsked. Men inte för att inte ses igen, utan för att dela ett nytt liv. Just det som Kristi himmelfärd handlar om. Jag vill läsa ett inledningsord från psalm 108. Mitt hjärta är redo. Gud, jag vill sjunga och spela. Vakna min själ. Vakna harpa och lyra. Jag vill väcka morgonrådnaden. Jag vill tacka dig, Herre, bland folken. Jag vill sjunga ditt lov bland alla folk. Till högre än himlen når din godhet, till skyarna din trofasthet. Vi ber. Gud, du som har skapat oss med kärlek,
till liv och till tjänst. Kom nu till oss denna dag med tilltro till din godhet och din trofasthet. Jesus, du som lämnade för att vara nära över alla gränser, befria oss nu från det som hindrar oss att möta dig och varandra. Heliga Ande, blås liv i oss till mod, till glädje och till kärlek. Amen. Från avslutningen av Markus evangeliet i det 16:e kapitlet. När Jesus hade talat till lärjungarna blev han upptagen till himlen och satte sig på Guds högra sida. Lärjungarna gick ut och predikade överallt. Och Herren bistod dem och bekräftade ordet genom tecken som åtföljde det. Amen. Har det någonsin varit enkelt och självklart att vara kristen och att vara kyrka? Jag tror inte det. Det är väl så att varje tid och varje plats har sina utmaningar och sina frågor. I vårt land talar statistiken ett ganska tydligt språk. Egentligen är vi ganska få som regelbundet firar gudstjänst i det här landet. Däremot är vi ganska många som tror
och ganska många som ber. Men det finns församlingar som stänger ner. Det finns missionshus som blir sommarstugor. Det finns en slags anonymitet kring kristen tro i vårt land. Det finns problem med trovärdigheten för den så kallade frikyrkligheten, säger en aktuell undersökning. På Kristi himmelfärdsdag finns det anledning att vi lyfter blicken och tittar lite längre bort. Jesus sitter på Guds högra sida. Jesus är Herre. Jesus är nära. Jesus är överallt. En av poängerna med den här dagen är att Jesus nu inte är begränsad till tid och rum. Han är, som det brukar heta, allestädes närvarande. Jesus har ingen efterträdare i vanlig mening. Här i kyrkan är vi ganska många som har efterträdare, eller hur? Har du varit ordförande i SMU eller församlingen? Har du varit föreståndare för söndagsskolan eller syföreningen? Så har du förhoppningsvis, eller kanske, en efterträdare. Jesus har ingen efterträdare i vår mening. Om han hade haft det, då hade denna efterträdare troligen utsätts bland de som stod Jesus nära medan han gick här på jorden. Och så hade det fortsatt ända till denna dag. Om vi skulle då ha velat träffa denna efterträdare till Jesus, då hade vi varit tvungna att boka en resa till Mellanöstern, ordna med pass och biljetter och visum. Men nu är Jesus fullständigt unik. Jesus är utanför alla våra kategorier och våra ramar. Jesus är nära. Jesus är överallt. Han är Herre. Nu ska jag försöka visa att framtiden kan bli mycket bättre än vi föreställer oss. Så har det nämligen varit ibland i historiens ljus. 1969 predikade missionsföreståndare Gösta Niklasson i Missionsförbundets generalkonferens. Niklasson talade om 1900-talet. Han berättade om all den tekniska utveckling som förra seklet hade fått vara med om. Niklasson berättade att det fanns kristna ledare i början på 1900-talet som sa: det här ska bli vårt stora segertåg. Det kommer att bli det århundrade då den kristna kyrkan går segrande fram i stort sett i hela världen. Men 1969, säger missionsföreståndaren, då är det detta som gäller. Enligt siffror, enligt forskning. År 2000, sa missionsföreståndaren, kommer endast 15% av jordens befolkning att bekänna kristen tro. Det sades alltså för ungefär 40 år sedan. Inledningsgudstjänst, konferens. Idag, 2012, sitter vi med svaret. Vi kan veta att det här var fel. Det var inte Niklasson som hittade på det här. Det var
en allmän sanning för 40 år sedan. Att det skulle se ut så här vid millennieskiftet att 15% av jordens befolkning var kristna. Idag kan vi veta att ungefär 30% av jordens befolkning bekänner kristen tro. Vad kommer människor att säga om oss om 40 år? Vad är det för sanningar som vi håller oss med idag 2012? Som år 2050 kommer att visa sig vara halvsanningar. Eller till och med lögner. Jag tror att vi i dessa tider av undersökningar, statistik och diagram, att vi har ett visst behov av ödmjukhet inför alla förutsägelser och alla analyser. Ett visst mått av ödmjukhet inför allt och alla som gör anspråk på att veta precis hur det är. Jag tänker ibland, eller ganska ofta till och med, på sången som vi aldrig sjunger längre i våra församlingar. O Herre Krist, hur outtömligt rik än efter sekler står din offerbragd. Vi av din sanning griper blott en flik. Ditt väsens fullhet än är outsagd. Psalmer och sånger 472. Varför blir det ibland avsevärt mycket bättre än vi har tänkt oss? Varför blev de här siffrorna fel 1969 som handlade om 2000? Jo, därför att Gud är kärlek. Jesus lever. Och den helige ande verkar idag. Eftersom Jesus sitter på Guds högra sida. Eftersom han är nära och överallt. Så händer det ibland oväntade saker. Och sånt som vi inte kan räkna med eller förutse. Till sist. När Jesus kommer till himlen, säger legenden, då står ängeln Mikael där. Och så säger Mikael till Jesus: du, det verkar inte ha hänt särskilt mycket under de där åren då du gick på jorden. I Jerusalem ser jag att det går omkring 3-11 förvirrade lärjungar och de vet varken ut eller in. I Sverige ser jag att det är stenålder. Folk har fullt upp med att jaga och samla mat. Inte en enda människa, Jesus, i Sverige har hört talas om dig. Nu undrar jag, Jesus, vad har du för plan för fortsättningen? Jesus säger: det är mina lärjungar som är min plan. Då säger Mikael: vad har du då för plan B om den första planen misslyckas? Då säger Jesus: jag har ingen plan B. Det är mina lärjungar som går på jorden. Som du har uppdraget att i den helige andes kraft berätta om att Gud är kärlek. Om att jag lever. Om att den helige ande verkar idag. Vi är fler än 11. Vi är ganska många. Det är fortfarande plan A
som gäller. Gud är överraskningarnas Gud. Och det är inte alls säkert att våra bilder av nuet och framtiden kommer att vara sanna för evigt. Amen. Att fira gudstjänst är också att vara med och dela och ta ansvar. Vi ska göra en insamling till Svenska Missionskyrkan. Vi ska sjunga församlingssången 288, Gud från ditt hus, vår tillflykt du oss kallar. Låt oss be. Gud, vi kommer inför dig i tacksamhet över din kyrka i världen. Tack för vad Missionskyrkan har fått betyda. Tack för gemensam framtid. Vi ber för förhandlingar, gudstjänster och alla goda möten. Led oss alla in i din framtid. Gud, hjälp oss att öppna våra ögon för din närvaro i världen. Du är nära överallt. Hjälp oss att glädjas över detta och ta det på allvar
så att människors ögon kan öppnas för dig. Gud, vi ber för din skapelse i tacksamhet över allt gott du ger. Hjälp oss att vårda den så att vi inte missbrukar det förtroende du ger oss. Hjälp oss att inte tappa modet att kämpa för en bättre värld mitt i den komplexa verkligheten. Gud, idag ser vi med vånda de länder och områden där konflikt och kamp råder. Vi ber för alla människor som drabbas av våld, hunger och trasiga relationer. Vi ber för dem som har makt att starta krig. Gud, låt din goda ande blåsa fred över världen och in i varje människa som istället för våld kan välja fred. Gud, du som tar emot våra böner. Vi nämner nu i tystnad det vi särskilt vill bära fram inför dig. I Jesu namn. Amen. Låt oss gå med välsignelse från Gud, som skapar och som ger ljus, som räddar och som ger frihet, som förnyar och som ger liv. Amen. Vi avslutar vår gudstjänst med att sjunga 821.
Du ser där framme också. Då ska vi fortsätta. Varsågod och ta plats. Som ni möjligen hör så klarar inte min röst 10 minuter. Så min fru Marianne kommer i mitt ställe att hålla det här välkomsttalet. Kära konferensdeltagare, gäster och vänner. Vi samlas till Svenska Missionskyrkans kyrkokonferens, den 134:e, om en inte den sista, så i alla fall markerar denna konferens slutet på en epok i förbund för mission. Ljusen håller på att släckas ner i Missionskyrkan. Lika gärna går det att betona att det är början till något nytt. Det märker vi ikväll då Gemensam framtid startar sin första kyrkokonferens. Välkomna till spännande dagar. Gå ut i hela världen. Det var signalen och svaret på den egna upplevelsen av väckelsen. Ett av de största motiven att bilda Missionsförbundet var mission i andra länder. Även om det talades om att sända ut arbetare så blev det i mångt och mycket ett möte med människor. Människor som tolkar evangeliet i sin miljö. Och utan de inhemska medarbetarna hade svenskarna inte förmått så mycket. Jag skulle vilja poängtera glädjen och förmågan hos de vänner vi lärt känna i systerkyrkorna. Det hade jag kunnat peka på genom att nämna er som nu gästar vår konferens. Ni är framtiden. Men jag låter 3 personer få stå som representanter. Shukri Effendi berättar att han från 6 års ålder började gå i Mullans skola i Erzurum i Turkiet. I 7 år lärde han att praktisera islam. Fostermodern gillade inte de kristnas religion, men hon såg fördelar i de kristnas liv och sände pojken som 18-åring till en armenier för att lära till skräddare. Som 18-åring kom han i kontakt med ett undangömt Nya testament på turkiska. Han blev en kristen. Armenierna gav honom namnet Johannes med tillägget evangeliets son, det vill säga Avetaranian. Han döptes som 24-åring och började arbeta som mekaniker. Men han ville bli förkunnare. Johannes mötte missionär Höjer från Svenska Missionsförbundet som erbjöd honom att predika i byarna. Det gjorde han med glädje. 1886 tog Höjer Johannes till Kristinehamn för att gå en 3-års missionärsutbildning och lära sig svenska. Han avskildes till missionär i Immanuelskyrkan tillsammans med kamrater som skulle till Kina och Afrika. Själv skulle Johannes till Kaukasien. Johannes följde Höjer på en äventyrlig undersökningsresa över bergen 1892. Stark kyla och tunn luft vid det 4000 meter höga passet Terek Davan.
Slutligen kom de till Östturkestan, till Kashgar. Där blev han ensam kvar som ett Kristi vittne. Och med sin muslimska bakgrund fick han samtala med många. Och han började snart med en översättning av Nya testamentet till uiguriska. Han fick även följa den svenska upptäcktsresanden Sven Hedin som tolk. Johannes livsmål blev att ge Bibeln till Östturkestans befolkning. Det ord som fört honom själv till tron på Kristus. Även om det blev en lång process med överläggningar, oenighet kring tolkningar och förseningar och krig, blev Nya testamentet tryckt i sin helhet 1914. Efter 5 år lämnade Avetaranian Kashgar och han var fram till sin död i tjänst för tyska orientmissionen med arbete bland Bulgariens muslimer. Uyagak hette en ung man, även kallad Rock, som följde sin far på handelsresor i Alaska. Alaska var ett väglöst land och efter kusterna tog man sig fram med båt sommartid. Ville man åka på land var det att gå eller åka skidor eller hundsläde. Och oväder och sträng kyla gjorde resorna riskabla. Runt om bodde olika stammar och olika språk. Alkoholen var en olycka för många av invånarna. Rocks far sköt ihjäl sin hustru i samband med ett gräl. Och hennes släkt hämnades och dödade mannen. Uyagak blev utan föräldrar vid 12 års ålder. Men 1888 kom Uyagak i kontakt med missionär Axel Karlsson från Svenska Missionsförbundet. Han hade nyligen anlänt från Sverige och behövde hjälp och stöd att starta arbetet. Uyagak lyssnade till Karlssons förkunnelse om Guds kärlek och det nya livet i Kristus. Han förstod kärnan i innehållet. Han kunde flera språk och började tidigt på sina resor tala med människorna om Gud när han besökte dem i jordkulorna. Hans kunskap om hur människorna hade det gjorde att han fick hjälpa många till tro. Rock fick benämningen Alaskas apostel och blev till stor hjälp. Han döptes och avskildes för missionärsgärning. 8 samfund hade på 20 år startat missionsarbete i det vidsträckta Alaska. 1886 sände missionsförbundet sin första missionär dit. Och de verkar vid 3 stationer med 15 arbetare och en fjärde med inhemska arbetare. Och missionen startades i Yakutat, fortsatte i Unalaklik och Goldwyn Bay. De långa avstånden och svåra kommunikationerna gjorde att de nästan aldrig träffades. Rock fortsatte resorna i missionens tjänst. Han kunde vara borta halvårsvis på resor över 100 mil med hundarna. I 22 års ålder gifte han sig och vid sin död sa man om honom att han hade gjort de största missionsresorna i Alaskas historia. Mose Lonongo växte upp på missionsstationen Nganda i belgiska Kongo. Modern dog när han var liten och Lonongo gick i missionens skola och han började hjälpa missionär Laman i språkforskningen. Pepparkornet var väl insatt i folkets sociala förhållanden, religiösa tänkesätt och klansystemet. Han skrev ner så mycket han kunde. Pepparkornet hade ett forskarsinne och var en kristen som fick människors förtroende. Det var en viktig egenskap när han blev ansvarig chef för karavanen vid undersökningsresan till franska Kongo 1918. Och Lonongo blev så omtyckt av en hövding att han ville skänka honom en andra hustru. Pepparkornet kunde gå till områden som inte var möjligt för de vita. När karavanresan var klar blev han tillsammans med hustrun verksam i Indo. Men eftersom han var från belgiska Kongo förblev han
myndigheterna förbjuden att arbeta där och fick återvända till belgiska Kongo. Och där blev han medredaktör till missionens tidning, Fridsbudskapet. Han skrev ofta artiklar utgående från ordspråk. Och Lonongo levde inte så länge. Han dog 1925. I dagböckerna som finns i missionskyrkans arkiv har jag hämtat några tankar från missionären och språkforskaren Laman. Laman frågar om det finns förutsättningar för uppkomsten av en inhemsk teologi. Sedan svarar han säkerligen och tillägger: vi skulle lära oss mycket för egen del vid en undersökning av den. Han påpekar sen att en sån teologi inte skulle göra oss alla lika, utan att den kommer att utveckla varje folks nådegåva. Mina tre representanter som jag lyft fram visar just på vilka förmågor det har funnits och finns hos våra systerkyrkor. Hur ofta möts vi inte av glädjens och hoppet och gemenskapens gåvor? Och jag hoppas vi kan fortsätta i våra relationer. I årsrapporten 1912 för Missionsförbundet finns en teckning som uttrycker en vision. Den visar att alla kyrkor ska förenas i uppdraget för mission. I raden går de tre kyrkor som nu bildat en ny kyrka och går mot en gemensam framtid. Laman har formulerat en bön i sin dagbok 1892. Och den kan idag vara missionskyrkans bön. Herre, för dig är allting uppenbart. Du vet mina gärningar. Må de vara gjorda i ditt namn. Du vet vad jag har gjort idag. Hör min bön. Allt vill jag lämna för dig. Giv du kraft därtill. Och Laman bad för att han denna dag hade friat till sin Selma. Vi ber för en annan ny gemenskap. Varmt välkomna. Lennart Henriksson, då lämnar jag ordet till dig. Då har vi att välja ordförande, vice ordförande, teknisk support samt protokollsekreterare och vice sekreterare. Och från valberedningen föreslår vi som ordförande Kjell Arne Ottosson, vice ordförande Helena Höj, som teknisk support Carl-Johan Berglund, till protokollsekreterare Tord-Ove Tordsson samt till vice protokollsekreterare Margareta Smedberg Andersson. Är konferensen beredd att fatta beslut? Kan vi välja de föreslagna? Jag finner de valda. Ber att de tar plats. Ja, då får vi tacka för förtroendet. Vi har det än så länge i alla fall. Vi hoppas att vi har det även när dagen är slut. Och jag kan ju meddela att ni har idag i alla fall räddat mig från att bli hånad av mina så kallade kamrater. Vilken dag är det idag? Jo, det är den 17 maj. Idag skulle jag gått med mina elever i barnetåg. Och då har jag som svensk då att gå i norsk barntåg och vifta med norsk flagga. Ni anar inte hur de hånar mig. Så ni har räddat mig idag. Tack för det. Vi ska gå vidare och vi ska välja två
protokollsjusterare, Lennart. Och de två protokollsjusterarna är Ulla Nilsson från Immanuelskyrkan Stockholm och Eva Boja ifrån Luleå. Ja, ni har hört valberedningens förslag. Jag lämnar ordet fritt. Det är ingen som begär ordet. Är konferensen därmed beredd att gå till beslut? Svaret är ja. Och då har vi ett förslag och det är valberedningens. Kan konferensen besluta i enlighet med valberedningens förslag? Svaret är ja. Punkten 4, rösträknare. Lennart, ja, varsågod. Ni har också dem på skärmen här bakom. Och de rösträknare vi föreslår är Bo Winborg, Malmö, Henrik Götefält, Tumba, Kerstin Mjönäs, Stockholm, Ida Årbro, Umeå, Kristina Olsson, Hudiksvall, Maria Kileby, Pixbo, Mats Jakobsson, Mölnlycke, Sören Johansson, Vånga, Fredrik Landemyr, Jönköping, Annette Brandberg, Gullspång. Ja, ni har hört valberedningsförslag. Jag lämnar ordet fritt. Och det är ingen som begär ordet. Är konferensen därmed beredd att gå till beslut? Svar ja. Och då har vi ett förslag och det är valberedningens. Kan konferensen därmed gå på valberedningens förslag? Svaret är ja. Vi går vidare till punkten 5. Bekräftelse av särskilt utskott för insamlingsfrågor. Olle Alkholm, varsågod. Kyrkostyrelsens initiativ att utse ett utskott när det gäller insamlingsfrågor för att kunna lämna över erfarenheter till församlingarna och till gemensam framtid. Styrelsen önskar få det utskottet bekräftat i konferensen så att vi också får en rapport här och att konferensen ställer sig bakom det här utskottets arbete. Och det är Anna Mattsson från kyrkostyrelsen, Georg Olvik och Pontus Engström, de senare från Missionskyrkans kansli, som har förberett det här arbetet inför konferensen. Jag lämnar ordet fritt kring detta och ni ser alltså förslaget bakom min rygg, hoppas jag. Är det någon som vill begära ordet i denna fråga? Det ser det inte ut att vara. Är konferensen därmed beredd att gå till beslut? Svaret är ja. Och då har vi ett förslag och det är nämligen att bekräfta kyrkostyrelsens beslut om ett särskilt utskott för insamlingsfrågor i samband med övergången till gemensam framtid. Kan det bli konferensens beslut? Information. Först en fråga om det finns ett ombud här ifrån det sköna Värmland som heter Gunnel Jonsson. Om du finns här, ditt kontokort eller kreditkort, det har inte du i sånt fall. Det hittades i en parkeringsautomat och finns i baptistkyrkan. Alltså när vi har någon ifrån Kristinehamn så räknar vi alltså med att de är här på konferensen. Men vi vet ju inte om det är metodist, baptist eller här. Men i alla fall Gunnel, om du finns här så finns ditt kort i baptistkyrkan. Om du kommer hit fram så kan du få ett mobilnummer och ringa till den som har det. Sen så har vi, har de bett oss att göra er uppmärksam på när det gäller utrymningsvägar. Hur ni tar er ut om vi skulle bli tvungna att utrymma salen. Och uppsamlingsplatsen är på Klostergården som ligger längst upp på Kungsgatan. Så om det är så att vi måste utrymma lokalen så är samlingsplatsen på Klostergården längst upp på Kungsgatan. Det är väl. Sen så har vi även har de även bett oss att vi ska pålysa om att man måste registrera sig här i missionskyrkan, nej inte här, där borta i missionskyrkan. Om ni vill gå på singalongkvällen ikväll, annars måste ni betala inträde. Så vill ni gå på singalong ikväll, anmäl er bort till missionskyrkan om ni inte har gjort det. Annars måste ni betala inträde. Det var den. Om det är så att ni under dagens lopp, ska vi se, har tänkt att begära ord, då är det så här att här framme ligger det såna här vita lappar där det står jag begär ordet på. Och på den lappen där skriver du ditt namn och vilken församling som du är ombud för. Och vi är väldigt tacksamma om ni skriver så det går att läsa. Vi har inte bråare än så. Skriv även vilken punkt på föredragningslistan det gäller. Och om det är så att du kommer med ett yrkande som du vill att vi ska ta upp
när vi ska ta beslut sen, så skriver ni även ner det så vi får det skriftligt, så vi kan få upp det på skärmen så ni ser det där bak. Så alltså, de här, jag begär ordet lapparna, och de lämnar ni till den av mig och Helena som för tillfället har inte sköter klubban. Om ni tar fram den föredragningslistan och ser på sista sidan, där har du enkla regler för hur vi gör när vi fattar beslut. Och för er som är nya så är det ju så här att imorgon då när vi går över till gemensam framtid, då kommer vi att ha en introduktion för nya ombud och berätta lite mer ingående om hur det går till. Så idag hoppas vi att ni kan det ändå. Men i alla fall, där har ni enkla regler för hur vi gör när vi går till beslut. Och i kyrkokonferensen är vi positiva. Vi svarar alltid ja. Glöm inte det. Och vi tar bara upp de beslut vi har fått. Vi sätter alltså inte per automatik allt mot avslag. För har vi inget avslagsyrkande, då kan vi inte ta upp det. Och vi skulle inte vilja inleda konferensen i frestelse och till exempel säga nej till en budget, men vi har inga annat förslag. Vårt uppdrag som presidium, det är att leda förhandlingarna så allt blir rätt. Det är det vi ska göra. Vi sitter inte här och har en egen åsikt i den fråga, utan vi ska leda förhandlingarna så allt går rätt till. Och därför vill vi inte inleda er i frestelse till dumheter i alla fall. Så läs på sidan 23 hur vi gör när vi tar beslut. Har du några frågor så kom gärna fram och fråga den av oss som inte för tillfället har för klubban. Sen så är det så här att det sitter ganska många på läktaren. Och om ni ska ner och prata, då har ni ganska långt ner. Så därför är vi väldigt tacksamma om ni har tänkt att prata, att ni kommer ner i god tid. Så inte det tar på vår tid idag i alla fall. Utan ni som sitter på läktaren, vill ni prata, kom ner i god tid så vi inte behöver att vänta. Sen så har ni fått ett häfte där det står varmt välkommen till Svenska Missionskyrkans kyrkokonferens. Och om du tar upp, ja det står ingen sidnummer, men andra ark i alla fall. Där är det lite ändringar och tillägg i texten. Det här är alltså inte ändringar i själva föredragningslistan, men det är inom några punkter. Så det kan vi ju ta när vi kommer så långt, men det här är alltså inga ändringar i själva föredragningslistan, men in i några respektive punkter där texten har blivit fel eller inte kommer med i det första utskicket. Men vi har två ändringar i föredragningslistan. Och det gäller två punkter då, som vi har valt. Den första och kallar punkten 10b. Ska vi se bara vi kommer så långt. Punkten 10b. Och det är för att inte röra till dig i sifferexercisen sen. Där vill vi ha in en punkt som heter bekräftelse av beslut om mottagande av pastorer från annat samfund. Det står alltså i programboken, men det är inte med i föredragningslistan. Alltså punkten 10b, bekräftelse av beslut om mottagande av pastorer från annat samfund. Sen så vill vi även göra ett tillägg som vi kallar för 49b. Och där vill vi då lägga in en punkt som heter val av verksamhetsgranskande utskott. Och den bygger på den ändring i stadgarna som vi kanske, får vi säga då, ska göra sen. Alltså punkten 49b, val av verksamhetsgranskande utskott. Sen säger det så här att vi har, än så länge i alla fall, ingen föreslagen talartid. Ni vet att vi har tid på oss idag. Vi ska bli klara idag. Och det här är ett gott samarbete. Så jag hoppas att vi kan samsas om den tiden vi har.
Är det någon som så önskar att vi ska ha en bestämd talartid, så får ni ju komma upp och yrka om det, så ställer vi det under proposition. Men vi hoppas att vi ska klara oss och kunna samsas om den tiden vi har. Då har ni alltså sett föredragningslista, och vi har två ändringar. Vi har punkten 10b och 49b som vi har lagt till. Och då har vi ett förslag, och det är att fastställa föredragningslistan med de ändringar som gjorts, samt att presidiet får fullmakt att under konferensens gång föreslå ändringar i ordningshöjden. Jag lämnar ordet fritt kring detta. Och det är ingen som begär ordet. Kan konferensen därmed beredd att gå till beslut? Svaret är ja. Ja, och då har vi ett förslag, nämligen det jag nyss läste. Och för att släppa och läsa upp det igen, kan konferensen gå på mitt förslag? Svar ja. Då ska vi gå vidare på punkten 7, hälsningar till systerkyrkor och missionsarbetare. Och Bertil Svensson, varsågod. Ja, det här är ju en historisk kyrkokonferens på många olika sätt. Och en av dem är att vi har väldigt många internationella gäster, och vi ska snart få se dem här framme också. Nu handlar det punkten om att vi ska skicka hälsningar till systerkyrkor, samarbetspartners och till våra missionsarbetare. Och det ska finnas på skärmen här, tror jag, alla länderna som vi har hälsningar att skicka till. Och det är då alltså de här länderna, Kina, Japan, Kina, Indien, Pakistan, Kongo, Kinshasa, Kongo, Brazzaville, Ecuador, Nicaragua, Costa Rica, Spanien, Estland, Litauen, Ryssland, Syrien, Libanon, Palestina, Egypten och USA och Kanada. Förslaget är att vi skickar hälsningar med våra vänner, för det finns representanter för nästan alla de här länderna. Vi skickar hälsningarna med våra vänner, men också en skriftlig hälsning till alla länderna och till våra systerkyrkor, som en del vet jag försöker följa oss via tv eller via internet. Så att det är förslaget till presidiet. Där kom den. Jag har hört Bertils förslag. Hela ordet fritt. Det är ingen som ger ordet. Konferensen beredd att gå ett beslut. Svar ja. Och då frågar han, vi kan gå på Bertil Svenssons förslag. Svaret är ja. Och då går vi på punkten 8, hälsningar till och från andra samfund. Och då är det Ulla Alkholm som ska föra ordet. Jag tänkte jag säga först utanför protokollet att ni såg ju säkert Ulla Marie Gunners namn här tidigare som gudstjänstledare i vår inledningsgudstjänst. Och hon skulle också varit föredragande här under ett antal punkter. Hon har ingen röst idag och befinner sig inte i någon talarstol eller på något podium. Jag skulle vilja bara berätta det, så att säga, om det är så att ni undrar. Vi delar upp de här uppgifterna, och det ska säkert ordna sig på något sätt. Missionskyrkan har inte valt att skicka iväg en massa hälsningar till andra kyrkor och samfund och organisationer. Det har däremot Gemensam framtid gjort. Men vi har fått ett par hälsningar, och de ska vi anmäla i vår konferens. Och den första hälsningen kommer faktiskt ifrån Ekumeniska centret i Alvik. Och jag ska nu inte läsa alltihop det här, utan det är möjligen så att ni ser någonting på bildskärmen bakom. Alltså inte det, nähä. Det här är ju ny Gemensam framtids nya gemenskap. Med alla dessa organisationer så delar vi då ett gemensamt kansli, och vi möter varandra. Vi har gemensamma utrymmen som handlar om lunch och kaffe och annat. Det handlar om Diakonia, Svenska missionsrådet, kyrkornas EU-kontor, Kristna fredsrörelsen, Sveriges frikyrkosamråd, Sveriges kristna råd och Sveriges ekumeniska kvinnoråd. Det kan finnas någon ytterligare här, men det är de här som har skrivit under. De önskar Guds välsignelse över vår konferens och fortsättningen i Gemensam framtid.
Och skicka med då till sist Efesierbrevet 4. Sträva efter att med friden som band bevara den andliga enheten, en enda kropp och en enda ande, liksom ni en gång kallades till ett och samma hopp. Den andra hälsningen vi har fått, den kommer ifrån Svenska Bibelsällskapet och generalsekreterare Christer Andersson. Om vi lever, lever vi för Herren. Om vi dör, dör vi för Herren. Vare sig vi lever eller dör, tillhör vi alltså Herren. Så påminner Christer om att ända sedan början av 40-talet så har Missionsförbundet, Missionskyrkan, varit en del av Svenska Bibelsällskapet. Tack till Gud för all den kärlek, kraft och iver för Bibelns översättning och spridning till svenska folket och internationellt som Missionskyrkans representanter under alla år bidragit med för Bibelsällskapet, generalsekreterare Christer Andersson. Jag föreslår att dessa hälsningar tas till konferensens protokoll. Ja, ni har hört Oles förslag, nämligen att vi tar hälsningarna till protokollet. Kan det bli konferensens mening? Svaret är ja. Då går vi över på punkten 9 som är hälsning av inbjudna internationella gäster, och Bertil Svensson får åter ordet. Ja, det är faktiskt så att ingen utav systerkyrkorna har skickat en skriftlig hälsning, men de har skickat levande brev. Och nu vill jag be faktiskt efter samråd med tillförordnade missionsförståndaren, även om inte det står så, att de ska komma upp allesammans så att ni här uppe på läktaren också får se alla våra utländska gäster. Please come forward, all of you at once, up here at once. Och under tiden som de kommer upp så ska jag läsa. Det finns på sidan 6 och 7 i programboken. På sidan 6 och 7 så finns alla internationella gäster till gemensam framtidskonferens. Och därför så finns det ett antal gäster som inte är här, utan de är på Metodistkyrkans eller Baptistsamfundets missions- eller kyrkokonferens. Men det här är Missionskyrkans gäster. Och det är Diafuanakana Edi Diantete Marcel, som är missionsförståndare i Evangeliska kyrkan i Kongo Kinshasa. Sen har vi vice missionsförståndaren Matondo Balungisa Levi, och vi har Simba Belolo Andersson, Tutondele Mahema och Luwawa Nzesa Scott. Alla de fem ifrån Kongo Kinshasa. Från Kongo Brazzaville så är det Patrice Swami, missionsförståndare. Det är Marie Caroline Bama och det är Josef Mansungo. Tre stycken från Evangeliska kyrkan i Kongo. Och det är bra, de vinkar här när jag nämner deras namn. Så please, you can give a sign when I tell your name. Vi har också några vänner ifrån Egypten. Jag är inte säker på att de är här just ännu. Från Evangelical Synod of the Nile. Från Asien så har vi missionsförståndare Stephen David och sekreterare Wilson Kale och Ramona Kale från India. Biskop Azaraya från Pakistan nämns, men han har tyvärr blivit sjuk och är inte här. Tatsuya Kawaguchi från japanska förbundskyrkan är här. Yes, very good. From China, Ge Baodian och Zhao Qifen. Våra vänner från Hubei Christian Council och teologiska seminariet. Sedan har vi Francisco Portillo från Evangeliska Frikyrkan i Spanien, och som också är generalsekreterare för International Federation of Free Evangelical Churches. Vi har Egle Grysete från Evangelical Reformed Church of Lithuania. Vi har Matt Edminster från Union of Evangelical and Baptist Churches of Estonia.
Vi har Andrei Berdushev from Sverdlovsk Union of the Russian Church of Christians and Evangelical Faith i Ryssland alltså. Vi har från Mellanöstern Samuel Hanna from National Evangelical Synod of Syria and Lebanon. Han har varit pastor 35 år i Homs, som vi har hört om mycket ifrån nyhetssändningarna. Men han har fått lämna sig några månader tillbaka. Från Amerika så har vi Gonzalo Paez och Rosa San från Moravian Church Nicaragua. Vi har Frank Rinliera och Petita Palma ifrån Ecuador. Och vi har Kurt Peterson och Leonid Regeta från Evangelical Covenant Church. Och Leonid arbetar särskilt med Ryssland. Sedan har vi också här Monsieur, Madame, Son Excellence, l'ambassadeur de Congo Brazzaville. Ambassadör och hans fru André Mbessa från republiken Kongo. Vi är glada över att vi har dem här. Sen har vi ytterligare två ungdomar som är här som volontärer på Södra Vätterbygdens folkhögskola. Det är Joel Kalle och Vijay Davidson. Så att detta är en fantastisk samling utav människor som har kommit hit. Vi har haft en stor internationell konferens på Lidingö som har föregått de här dagarna här, och nu finns de tillsammans med oss. Jag föreslår att vi alla ställer oss upp och ger en varm applåd. Vi får nu en hälsning ifrån missionsförståndare Patrice Swami ifrån Evangeliska kyrkan i Kongo Brazzaville. You can stay. This is a greeting from on behalf of all of you. Frères et sœurs de la SMK, je prends la parole au nom de tous vos frères et sœurs dont vous avez créé les églises à travers le monde. Kära systrar och bröder i Svenska Missionskyrkan, jag tar nu ordet och talar för oss alla systerkyrkor som ni har varit med att skapa utöver världen. C'est une lourde responsabilité que de prendre la parole à une occasion aussi solennelle. Det är ett stort ansvar att ta ordet vid ett sånt här tillfälle, ett högtidligt tillfälle. Solennel et historique parce qu'il s'agit aujourd'hui de la dernière session de la conférence générale de la Svenska Missionskyrkan. Det är ett högtidligt tillfälle att få tala vid en sista konferens i Svenska Missionskyrkan. Les années passées, il y a plus de 100 ans, la SMF est allée à travers le monde par le souffle du Saint-Esprit. Missionskyrkan har arbetat utöver hela världen i den heliga andes kraft under 100 år. La SMF avait donc répondu au commandement suprême: allez, faites de toutes les nations des disciples. Missionskyrkan har svarat på den här stora missionsbefallningen att gå ut över hela världen och göra lärjungar. Ayant obéi à ce commandement, vous êtes allé à travers le monde à la recherche des hommes et des femmes perdus.
Och ni har sökt i ert uppdrag att vinna förlorade män och kvinnor. Ici vous avez juste un échantillon de ces communautés que vous avez créées à travers le monde et qui donc cet échantillon, j'allais dire, vient vous dire merci. Här har ni en provkarta över alla de kyrkor ni har varit med att grunda, och vi finns här för att säga ett stort tack. Naturellement, le mot merci ne suffit pas par rapport à l'immensité des faits et des gestes que vous avez posés à travers le monde au nom du Seigneur Jésus-Christ. Att använda ordet tack är ett för litet ord egentligen när vi ser den här gärningen, när ni har gått på missionens uppdrag. Mais en tout cas, recevez ce tout petit mot. En français, on dit merci. En tout cas, ici, on dit tack. Ben, contentez-vous-en. Ce sera là l'expression de notre reconnaissance. Men ta till er detta lilla ord ändå, som har ett stort djup. Det här lilla ordet tack. Cependant, notre expression ne s'arrête pas là. Au moment où vous voulez faire un nouveau commencement, nous voulons vous exprimer notre solidarité parce que nous voulons être vraiment ensemble dans ce nouveau commandement, parce que ce nouveau commencement. När ni nu går vidare in i en ny kyrka, så vill vi försäkra att vi vill vara solidariska med er och vi vill fortsätta ett samarbete. Toutes les églises que vous avez créées à travers le monde par ma voix vous disent nous sommes ensemble dans ce nouveau commencement. Vi är alltså tillsammans med er, alla vi kyrkor som finns representerade, när ni nu går in i det nya. Ce ne sera pas tout. Quand vous étiez seul en tant que SMF, vous avez créé un grand nombre d'églises à travers le monde. När ni var ensamma som Svenska Missionsförbundet, skapade ni många kyrkor utöver världen. Mais désormais, puisque vous serez avec d'autres, c'est-à-dire avec les méthodistes et les baptistes, oh, que grande sera votre œuvre parce qu'elle va se tripler. Nu kommer arbetet att bli än större när ni går tillsammans med metodister och baptister. Et donc, et avec les baptistes, et avec les méthodistes, et avec vous, nous serons donc avec vous dans ce nouveau, ou disons ce nouveau départ. Vi kommer att finnas vid er sida när ni nu gör denna nya start tillsammans. Tack så mycket. Merci beaucoup. Ja, det är en helig skara och vi kan inte ta skaran till protokollet, men jag föreslår konferensen att vi däremot tar listan med gästerna till protokollet samt hälsningen ifrån Patrice Soami. Kan det bli konferensens mening? Svaret är ja. Sen är det ett önskemål om att Ingrid Nordlund ifrån Kramfors ska gå ut till konferensbyrån här ute. Ingrid Nordlund ifrån Kramfors ut till konferensbyrån. När klockan var 11, då var ni 570 ombud. Får vi se hur många det blir innan dagen är slut, så många som har anmält sig. Men 570 ombud var ni klockan 11. Då går vi vidare på punkten 10, beslut om ordination av pastorer, Rune Vedalén. Varsågod. Igår var vi samlade till en fantastisk avskedsfest för Missionskyrkan.
Och idag är vi samlade för att i mångt och mycket montera ner Missionskyrkan. Då är det gott att ha en punkt som den här på föredragningslistan. Guds verk och vidare. Och låt mig också innan jag läser namnen meddela att om 14 dagar så har Missionskyrkan sitt sista sammanträde med antagningsnämnden. Då har vi att behandla hela 8 ansökningar om att bli pastorskandidat. 2 ansökningar om att bli diakonkandidat. Och ytterligare ett par bordlagda ansökningar. Det är för sent att ansöka till det sammanträdet. Men redan innan vi har haft det sammanträdet, redan innan vi har beslutat om en ny antagningsnämnd i gemensam framtid, och redan innan alla blanketter och handlingar är klara för att ansöka, så är det 3 unga människor som har vänt sig till mig för att få handlingar för att ansöka om att bli pastorskandidat i gemensam framtid. Jag vill ge den hälsningen, en hälsning om att Guds verk går vidare, goda vänner. Kyrkostyrelsen föreslår att följande personer ordineras till pastorer i årets kyrkokonferens. Anna-Karin Abrahamsson. Där har ni på ert extra papper inte någon uppgift om första tjänst, men den är klar nu. Och det innebär att hon blir pastor med ungdomsriktning i Donsö missionsförsamling. Gabriel Blad har tjänst som pionjärpastor i Agapekyrkan Eskilstuna. Ida Maria Brängersjö, första tjänst blir pastor och ungdomskonsulent i Östra Götalands distrikt av Svenska Missionskyrkan. Karin Ingridsdotter, som blir pastor i Älvsjö missionsförsamling samt vikarierande pastor i Vaxholms missionsförsamling. Lennart Johansson, första tjänst är pastor och föreståndare i Värmlandsnäs missionsförsamling. Mattias Lyckelid har tjänst som pastor i Emanuelskyrkan i Borås. Carolina Rönn, där är första tjänst ännu inte helt klar. Thomas Sandin, första tjänst, pastor och föreståndare i Lekebergskyrkan Fjugesta och Elim Hackvad. Och Maria Öst, som får första tjänst som pastor med ungdomsinriktning i Abrahamsbergskyrkan Bromma. Nu ser ni att det fattas ett namn på listan jämfört med det som Rune läste upp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Men du läste upp 9 namn väl, Rune? Jag läste 9 namn, ja. Mattias någonting är det vi saknar. Mattias Lyckelid. Ja, just det. Den bästa utav dem alla. Där hade ni alltså de 8 namnen plus Mattias Lyckelid. Och det är ju förslaget att låta ordinera dessa personer till pastorer. Och jag lämnar ordet fritt i frågan. Det är ingen som begär ordet i konferensen när vi är beredda att gå till beslut. Svaret är ja. Och då har vi ett förslag. Nej, nämligen att låta ordinera dessa personer till pastorer. Kan det bli konferensens mening? Svaret är ja. Då går vi vidare på punkten 10b, då, den nya punkten som inte ni hade. Bekräftelse av beslut om mottagande av pastorer från annat samfund. Varsågod, Rune. Ja, och det ni kan då bekräfta är att följande 2 pastorer mottages. Det är Martin Lindé som tas emot från Evangeliska Frikyrkan och som har tjänst som pastor och föreståndare i Vasakyrkans missionsförsamling i Örebro. Och det är Viktor Luka som tas emot från Synod of the Nile i Egypten och som har tjänst som pastor i Högdalskyrkan, Stockholm. Av Martin Lindé och Viktor Luka. Kan det bli konferensens mening? Svaret är ja. Då går vi på punkt 11. Beslut om ordination av diakoner. Marie Lindholm, varsågod.
Ja, och kyrkostyrelsen föreslår att hela 12 stycken diakoner ordineras på söndagens gudstjänst, ordinationsgudstjänst. Och det är Annika Andreasson, Eva Bergström, Ulrika Kleve Andersson, Ragnhild Engberg, Helena Fransson, Anna Johansson, Marianne Johansson, Irene Langvik, Eva Kunda Neidek, Charlotte Röjerås Salé, Maria Schönning och Anna Wellmar. Och nu hade det ju varit väldigt roligt att kunna säga att alla dessa 12 har diakontjänst att gå ut i. Men så ser det ju tyvärr inte ut, utan är 3 stycken av dessa som har diakontjänster och ytterligare en på gång. Och de som har fått tjänst då, det är Anna Johansson som ungdomsdiakon i Ulricehamn, en tjänst som hon hade även innan. Eva Kunda Neide. Och det är nämligen att låta ordinera dessa 12 personer som ni nu ser på skärmen till diakoner. Kan det bli konferensens mening? Svaret är ja. Och diakoner till gemensam framtid. Och jag överlämnar ordet till Ola Alkholm och Ulf Holmarker. Om man nu har något ord. Vi skulle vilja göra lite mer av det här än att bara fatta ett beslut och slå en klubba i ett bord. Detta med avskiljning och koordination har följt oss under alla år. Vi skulle också vilja markera med en bön här i vår konferens att vi överlämnar våra medarbetare till det nya trossamfundet Gemensam framtid. Nu har vi ju aldrig gjort det här förut. Och därför är det inte så exakt som man skulle kunna önska. Ni ska läsa beslutsformuleringen, det som handlar om de medarbetare som är avskilda och ordinerade i Missionsförbundet, Missionskyrkan. Och då är det ju så att det handlar ju då inte bara om pastorer och diakoner. Vi har ju också avskilt missionärer till exempel. Alla de som är avskilda eller ordinerade i vårt samfund omfattas av det här beslutet och den här bönen. Från början var det ju så att det var ju missionärer och distriktsföreståndare som avskildes i våra gemensamma konferenser. Och Wallenström, han var lite rädd för det där med att avskilja predikanter. För då tänkte han säga att om de blir utan jobb så kommer de att säga till Missionsförbundet att vill vi ha betalt ändå. Så vill vi att du skickar ut lite lönepengar till oss. Så att det var först när Wallenström var död som man började att avskilja predikanter i Missionsförbundets generalkonferens. Det här gör vi då i stor tacksamhet och i stor ödmjukhet, så att säga, inför det som har varit och inför det som kommer. Vi ska be tillsammans. Jag vet inte om vännerna här vill tillägga någonting, Mona, som har röst i behåll, annars kan du få vara med i den här bönen som jag då föreslår att vi får bedja efter det att vi har fattat vårt beslut. Innan vi går så långt så har Ann Sundberg en fråga. Varsågod, Ann Sundberg från Halmstad.
Ja, nu har ju missionsföreståndaren, kära deltagare och i den här konferensen, redan svarat på min fråga, nämligen att det också gällde missionärer. För annars blev jag väldigt förvånad och funderade över om vi genom ett klubbslag skulle försvinna ifrån kyrkans, som har någon funktion, inte längre har någon funktion i kyrkan. Eller skulle vi vara kvar i den gamla svenska missionskyrkan, eller hur hade man tänkt? Och jag såg också att det stod avskilja, de som är avskilda och ordinerade, och det gladde mig mycket. Därför att när vi diskuterade den här frågan tidigare så sades det att det var samma sak. Det betydde samma sak. Så jag nöjer mig med det svar jag har fått av missionsföreståndaren. Och ja, Olle. Jag känner honom, men man ska vara lite formell, eller hur? Tack så mycket. Och det är ingen mer som har begärt ordet. Är konferensen därmed beredd att gå till beslut? Svar ja. Och då har vi ett förslag, och det är nämligen att överlämna det som avskilts eller ordinerats för tjänst i svensk. Låt oss be. Herre, vi känner stor tacksamhet över att du kallar människor till att gå in i tjänst för dig. Som pastorer, diakoner, missionärer. Herre, för att de har bejakat sin kallelse, för att de har levt i sin kallelse och för allt det de har gjort inom missionsförbundet och missionskyrkan. Herre, vi ber om din välsignelse över dem var och en. Du känner var och en. Och du vet deras tankar, deras glädjeämnen. Kanske också funderingar över lusten att gå in i en ny kyrka. Vi ber om din välsignelse över att de ska komma till rätt. Kunna få utnyttja sina gåvor på rätt sätt som du har ämnat dem för. Och att de ska känna att de är ambassadörer för gemensam framtid. Att de ska vara inspirerade av att också få komma in i det som vi hoppas blir ett nytt sammanhang. Som kommer att gagna din framväxt i Sverige och i världen. Herre, vi överlämnar dem nu med glädje och tacksamhet till den nya kyrkan. Amen. Då går vi vidare på föredragningslistan, och det är punkten 13, förslag och beslut om ändring av Svenska Missionskyrkans konstitution. Försöker att se ner om det är Ulf som ska försöka föredra eller om det är någon annan som föredrar. Mona. Det ser ut att vara Mona som kommer till att föredra, eller? Ja, vi ändrar. Olle, varsågod. Och här har ni alltså då en ändring i det häfte. Den översta där, punkten 13, där har du en annan skrivning mot vad ni har fått ut. Varsågod, Olle. Alltså, kyrkostyrelsens grundläggande tänk, det handlar om att genomföra sådana förändringar som är nödvändiga att genomföra. Och att i övrigt då föreslå en slags allmän klausul som ni ser. Ni ser en sammanfattning, sidan 4 i konferenshandlingarna, sidan 4 längst ner, om en allmän klausul som ger styrelsen rätt att anpassa arbetet med tanke på att det huvudsakliga arbetet nu förs över till gemensam framtid. Att kyrkostyrelsen består av inte 5 utan 5-8 personer ska det vara i den tredje punkten. Den fjärde punkten då, att beredningsutskottet försvinner och ersätts av ett mindre verksamhetsgranskande utskott. Och att vi väljer en liten valberedning med 3 ledamöter och att distriktens roll där inte längre finns kvar när det gäller att nominera ledamöter till valberedningen. Sen visade sig då att
När det gäller frågan om missionsföreståndare i Svenska Missionskyrkan, så hade vi då i ett tidigt skede samtal med bland annat Svenska kyrkan, där vi redogjorde för våra tankar runt det här med hur vi ska fungera i fortsättningen. Vi har väldigt sent i den här processen fått veta att man ifrån Svenska kyrkans håll menar att de ungefär 60 lokala samarbetsavtal som finns mellan våra församlingar och församlingar i Svenska kyrkan, att de behöver så att säga också stå under en tillsynsfunktion som är utsedd av Svenska Missionskyrkan. Missionskyrkan behöver ha en missionsföreståndare. Det här är ju inte 100% logiskt, eftersom våra medarbetare förs över till gemensam framtid. Men Missionskyrkan har en missionsföreståndare som utövar den så kallade kollegiala och personliga tillsynen, som består i samarbetsavtalet, över de medarbetare som idag tillhör Missionskyrkan och som är berörda av de här lokala avtalen med församlingar i Svenska kyrkan. Och därför föreslår nu då kyrkostyrelsen att den här tanken med en generalsekreterare som Missionskyrkans chefstjänsteman, att den grundtanken finns kvar, men att också kyrkostyrelsen ges rätt att utse en missionsföreståndare enbart för denna så kallade tillsynsfråga, som ju kanske är mera viktig för Svenska kyrkan möjligen än för oss, och att styrelsen får det mandatet att utse denna person framöver. Så det är ju en lite kort och lite improviserad föredragning av denna fråga. Vi i presidiet har en liten fråga, så under tiden som vi sköter den där, så lämnar jag ordet fritt om den annan som har någon fråga eller synpunkt, åsikt när det gäller punkten 13 om ändring av konstitutionen. Ja, varsågod. Så berättar du ditt namn och vilken församling du är ombud för. Jag heter Rune Forsbäck och är ombud för Lidingö Missionsförsamling. Det slår mig nu att på två ställen i förslaget så är ordet missionsföreståndare struket utan att vara ersatt av ordet generalsekreterare, och utan att ha hunnit tänka efter noga så undrar jag om inte generalsekreteraren bör nämnas också i paragraf 2e och i paragraf 3d som i David. Det är en fråga. Ska inte missionsföreståndaren också där ersättas av generalsekreterare? Så att då får Olle två frågor att svara på. Ja, nu är det ju lite svårt att så här spontant så att säga då uttrycka vad kyrkostyrelsen skulle respondera på det där. Personligen har jag ju inga som helst problem med det som Rune Forsbäck nu föreslår. Att så att säga det kan man skulle kunna göra på det sättet. Man skulle ju också kunna tänka sig att man låter det här falla in under den här allmänna klausulen som ger styrelsen rätt att anpassa arbetet framöver. Att man inte så att säga går in och gör detaljändringar. Sen behöver jag korrigera mig själv, och det har ju varit en del turar runt det här som ni förstår. Alltså, förslaget handlar inte om att vi ska
13. Ja, paragraf 9. Ida Lundqvist från Linköpings missionsförsamling. Jag undrar, vi undrar om det i paragraf 9 inte borde stå ekumenia istället för SMU. För vi trodde att SMU har gått upp i ekumenia. Olle, varsågod. Ja, alltså missionskyrkans stadgar säger ju att förslag till nya stadgar då ska vara utsänd till församlingar senast 2 månader före konferensen. Då visste vi inte att den här nya ungdomsorganisationen Ekumenia skulle bildas, även om vi ju anade det. Ekumenia var ju när det här förslaget klubbades fortfarande en federation. Och jag skulle nästan kunna tänka mig att man också låter det här vara en sån punkt som går in under den här allmänna klausulen under den här överföringsperioden mellan missionskyrkan och gemensam framtid. Nu har jag gjort flera saker på en gång och det kan vara svårt när man är man, men ser du det som det blir en redaktionell ändring när det liksom i och med beslutet om ekumenia? Eller vad var det du sa? Så jag hängde med, för nu har gjort flera saker på en gång nämligen. När styrelsen tog det här förslaget så fanns det ju inte beslutet fattat om att föreningen, ungdomsorganisationen Ekumenia ersätter federationen Ekumenia. Och därför skulle vi kunna se det så att vi låter det här gå in under den här allmänna klausulen som ger styrelsen rätt att anpassa arbetet. Det är ju självklart så att om missionskyrkans styrelse skulle vilja vända sig till vårt ungdomsförbund så ska vi ju inte söka upp det som är så att säga återstoden av SMU, utan då ska vi vända oss till Ekumenia. Det är ju helt självklart. Tack för det. Då är det Mona Angel, varsågod. Ja, som ni märker så finns det beslut som har fattats efter handlingarna skickas ut, bland annat när det gäller Ekumenia. Och det bör vi naturligtvis rätta till. Ja, så det är KS intention att det ska naturligtvis fattas beslut om att det ska stå Ekumenia istället för SMU. Sen så har vi, som det påpekades under paragraf 1, punkt F, så har vi struket missionsföreståndare. Och det står så i handlingarna också utifrån att vi inte räknade med att vi skulle ha en missionsförståndare. Och nu har ni hört Ola Alkholm hur han förklarat förväntningar och krav från Svenska kyrkan. Så det kommer att ändras så att missionsförståndare finns med. Och så stödjer vi också Rune Forsbäck där han pratade om punkt E under paragraf 2. Och där säger vi att generalsekreterare ska kunna ha yttrande och förslagsställande rätt. Så vårt yrkande från KS är då att vi får göra de här redaktionella förändringarna som ju faktiskt också har en betydelse, men att vi får förtroendet att åtgärda detta. Ja, jag lämnar ordet fritt. Och det är ingen mer som begär ordet. Är konferensen därmed beredd att gå till beslut? Svar ja. Då har vi alltså det förslaget som ni har fått utsänt i era handlingar. I den skrivelsen där har ni nya skrivelsen gällande paragraf 4. Det är ju alltså den som gäller och inte det som står i föredragningslistan. Och om jag uppfattar det hela rätt, de här ändringarna som nu föreslogs, att det ingår under den där allmänna klausulen så att kyrkostyrelsen ordnar och redigerar det som
måste redigeras som är av redaktionell art får vi säga då. Det är ju ingen ändring i som får någon bärande ändring i stadgan, men det som blir av redaktionell art. Så jag ser inte som att vi måste ta det som ett beslut för sig. Det måste du göra, säger Helena. Då ska vi... Då tror vi att vi är med. Då ska vi se. Ni har fyra att-satser som ni ser på skärmen som vi har att ta beslut om. Men innan vi tar dem då så har vi alltså två ändringar. Och den ena gäller punkten 1F där missionsföreståndare ska kvarstå. Och punkten 2E där generalsekreteraren ska ha yttrande- och förslagsrätt. Är det rätt uppfattat? Så bra. Då har vi först ändringsyrkandet gällande paragraf 1F som vi tar först. Och så tar vi ändringsyrkandet paragraf 2E. Och därefter tar vi de andra förslagen som ni ser på skärmen som är 13A till D. Och vi har gällande punkterna A till D. Inga motförslag och vi har heller inte fått några motförslag gällande punkten 1F och 2E om jag uppfattar det helt rätt. Och ni har hört hur jag tänkt att gå tillväga när vi tar beslut, alltså vi tar tilläggs eller de här ändringsyrkandena först och så går vi in på det som ni har på skärmen A till D. Kan vi gå enligt den propositionsordningen? Svar ja. Då har vi först 1F. Där har vi alltså ett förslag om att missionsföreståndare ska kvarstå där. Det ska inte vara struket i punkten 1F. Kan det bli kyrkokonferensens mening? Avslås detsamma. Finner att det ska vara kvar. Då går vi på punkten 2E. Där generalsekreteraren ska vara med och ha yttrande och förslagsrätt. Är ändringsyrkandet där? Och då frågar jag på punkten 2E. Kan kyrkokonferensen besluta att generalsekreteraren ska vara med i listan som ska ha yttrande och förslagsrätt? Avslås detsamma. Jag finner att det är bifall. Då har vi fyra punkter, 13A till D. Och eftersom det inte är någon som har överhuvudtaget yttrat någonting kring det så kommer jag att ta dem i klump. Och vi har ett förslag och det är nämligen att bifalla punkterna 13a, b, c och d. Kan det bli konferensens mening? Svar ja. Och sen, för att stadgandet ska kunna gälla omedelbart så önskar vi från presidiet att vi kan förklara den här paragrafen för omedelbart justerad. Alltså så den kan gälla från och med nu och jag lämnar ordet fritt kring det. Det är ingen som begär ordet, konferensen beredd att gå ett beslut. Svar ja. Och då har vi ett förslag. Det är nämligen att paragrafen 13 är där, att paragrafen förklaras omedelbart justerad. Kan det bli konferensens mening? Svaret ja. Okej, då ska vi tydligen hoppa till punkten 19. Tack till de pastorer, diakoner och missionärer som under året uppnår 65 års ålder. Och på punkten 19 är det Ola Alkholm som för talan först. Säg
65-åringar och många är här. Ni är välkomna fram. Ni tar med er era respektive i förekommande fall. Och jag läser de här listorna som finns i våra handlingar. Lars Olav Adolfsson, Gusten Andersén, Mildred Berglund, Roland Brage, Bo Karlsson, Hans Claesson, Jan Ejerstål, Sten Eklund, Anders Fritsson, Per Jennervall, Bengt Ivar Johansson, Sten Åke Målmyr, Dagmar Norgren, Bengt Olsson, Ulf Krusell, Stig Loell, Bengt Sandqvist, Lena Solleman, Sven-Erik Sundström, Ann-Marie Svenninghed, Per Gunnar Svensson, Per Olof Svärdhagen, Tord Ove Tordsson, Margareta Vredenberg, Göran Engsved, Birgitta Andersson, Lars-Göran Granevik, Inga Landberg, Birgitta Delving Löndahl, Ann-Charlotte Svensson, Ingmarie Bygård Håkansson, Olle Fröberg. Kära någon, vad många ni är. Det tycks mig som att 65-åringarna i missionskyrkan bara blir yngre ju längre tiden går. En del av er är ju i tjänst. Ni arbetar och ni tjänar på olika sätt i församlingar och i missionskyrkan. Dock är det ju så att om man tittar i historieböckerna så inser man ju det att alldeles purunga är ni ju inte längre. 1947, det året ni föddes. Det var det året då personnumren infördes i Sverige. Det var det året då nylonstrumpan introducerades på den svenska marknaden. Sverige fick sitt första kvinnliga statsråd. Barnbidraget infördes. Det var 260 kronor per år. Och till sist, det har ni levat på. Och till sist, döda havsrullarna hittas i en grotta i Judaöken. Ja, ni har alltså varit med ett tag. Och genom er, och det här är det stora. Genom er har andra människor nåtts av evangeliet. Det är ju nämligen så det går till. Att evangeliet kommer till oss människor inte bara från himlen och från Herren Jesus Kristus. Utan evangeliet kommer till oss genom människor. En gång i världen var det någon eller några som förmedlade evangeliet till er. Och ni har fått vara med och förmedla evangelium till andra. För detta känner vi djup tacksamhet. För detta tackar vi Gud. Vi tackar er. Och tar nu emot hela konferensens varma applåd och våra handslag. Tack.
drar upp den så jag får se. Så där, då ska vi gå vidare och då har vi ett förslag, nämligen att uttala tack för trogen arbetsinsats till de pastorer, diakoner och missionsarbetare som under 2011 uppnår, nej 2012 måste det bli, uppnår 65 års ålder. Kan det bli konferensens mening? Svar ja. Ni har gett oss rätt att ändra i ordningsorden och det ska vi göra nu. Det är väl inte helt oväntat, men vi ligger inte riktigt där vi trodde att vi skulle ligga. Ingen bomb i dessa sammanhang. Vi går över till punkten 38. Punkten 38. Vi har alltså två punkter som måste avklaras innan lunch. Det är därför vi hoppar. Punkt 38. Rapport från fastighets- och finansförvaltning. Pontus Engström. Ordet är ditt. Och vi kan även meddela att det har delats ut papper här bak i salen tidigare idag, så det ska finnas extra papper till punkt 38 och 39. Varsågod Pontus. Alltså 38 och 39 och sådan. Så ja just det, så är det precis. Mm. Perfekt, det är då ja, just det. För vi tänkte du måste ha bägge två för att Okej, okay, hej. Punkt 38, rapport från fastighets- och finansförvaltningen. Vi kommer snart att få se en liten överlåtelse av ett antal fastigheter, så det kommer jag tillbaka till. Men under åren har Missionskyrkan verkat för att försöka hitta en långsiktig lösning för fastighetsförvaltning och finansförvaltning, framförallt med tanke på att avlasta kyrkostyrelsen och sätta fokus på verksamhetsfrågor. En kyrkostyrelse som får frågor om takrenoveringar och stambyten och liknande är inte riktigt rätt forum. Däremot är det viktigt att vi förvaltar våra fastigheter som finns på ett gott sätt så att vi kan ge en god avkastning. Och det har gjorts en del överlåtelse tidigare till som församlingar har gjort, bland annat Propius i Göteborg där, som startats av Betlehemskyrkan. Det finns Probitas i Stockholm som Immanuelskyrkan har startat upp, och genom att göra den här överlåtelsen så har man säkrat ett sätt att kunna finansiera verksamheten långsiktigt och få en god förvaltning. Så det är en av de saker som har skett och verkat för. Och vi kommer tillbaka till den punkten. Men jag har då en handling som beskriver lite grann om det. Där också missionskyrkan har utnyttjat det bolag som tidigare varit vilande, SMF Hotell och Pensionat, som mottagare av fastigheterna. Kan väl nämna då att bolaget har sedan bytt namn och heter Derbo. Derbo är arameiska och betyder vägen framåt. Vi hoppas att det är den rätta vägen vi går in på. I styrelsen där sitter utsedd av kyrkostyrelsen Lennart Olsson från Göteborg, Claes Jonsson från Stockholm, Kristina Backman från Göteborg, Nils Sköld, jurist, kanske tillägga, Kristina är ekonom, Nils Sköld från Ekerö, Per-Olof Westlin från Jo. VD i bolaget är jag, Pontus. När det gäller finansförvaltningen så har, som ni vet, förmögenhetsförvaltningen en princip som säger att hälften av missionskyrkans förmögenhet ska vara placerad i värdepapper och den andra hälften i fastigheter. Och som säkerhet för missionskyrkans förmögenhet, det är en säkerhet för det pensionsåtagande som finns. Så att det är viktigt att vi håller upp värdet på den här förmögenheten och överavkastningen på kapitalet kan användas i missionsverksamheten. Genom att, alltså fördelen med att vi har själva pensionsåtagandet på balansräkningen är att blir en överavkastning så kan det användas i verksamheten. Ligger pensionsåtagandet i en stiftelse så kan inte det ske. Under året så gick finansförvaltningen positivt fram till och med augusti då det var en stor turbulens på aktiemarknaden, bland annat beroende på Greklands oron och liknande. Det hänger kvar fortfarande, men då gick aktiemarknaden ner 23%.
Vår depå gick ner 8% då, så att det raderade ut hela uppgången som vi hade i depån. Det som höll emot var räntebärande och andra tillgångar. Så på slutet på året slutade vi på noll, plus minus noll. Så det gjorde att vi inte kunde få något bidrag från finansförvaltningen det året. För fastighetsförvaltningen så pågår väldigt mycket renoveringar. Missionskyrkans styrelse tog beslut för över ett år sedan att sätta igång med takbyten och fönsterbyten och stambyten, och det tar sin lilla tid. Vi har anlitat Hestia som teknisk förvaltare och hjälper oss att utföra det här arbetet, och det har blivit väldigt lyckosamt. Det är det jag har att säga om punkt 38. Då lämnar vi ordet fritt kring punkten 38 om denna som har några frågor, synpunkter och tankar. Det ser inte ut så, är konferensen där med beredd att gå till beslut. Svar ja, och då har vi ett förslag, och det är nämligen att lägga denna rapport till protokollet. Kan det bli konferensens mening? Svar ja. Då går vi vidare på punkten 39. Rapport angående fastigheterna, Missionsskolan 1 och Tegnérgatan 8. Varsågod Pontus. Tack. Alla kanske inte känner till de här fastigheterna, men många gör nog det. Missionsskolan 1 och Tegnérgatan 8 är fastigheter som har funnits med i Missionskyrkan under väldigt lång tid. Missionsskolan 1 ända sedan början på 1900-talet och Tegnérgatan 8 sedan 1930-talet. Missionskyrkan har haft sitt kansli där i över 70 år. Så att har... Hur många känner inte till de här två fastigheterna, en hand upp? Okej, okay. Det var inga som räckte upp handen där. Så att, då vill jag bara liksom ge lite kort information om att Missionsskolan var ju den första, kanske vi var ensamma på Lidingö i början på 1900-talet. Det var inte mycket vägar runt omkring där och sånt som störde oss, utan vi kunde befinna oss ganska fritt där. Det som har hänt sedan dess är att yttre omständigheter, vägar byggs ut och det händer saker och ting på Lidingö. Och det är precis vad som händer. Vi har ett stall närliggande som påverkar möjligheten att göra någonting med fastigheten. Vi har vägar som sagt som blir större med mer buller. Vi har en bussdepå som Lidingö stad planerar att bygga strax precis norr om fastigheten, en återvinningsstation. Så det är yttre faktorer som påverkar Missionsskolan. Sen har vi också våra egna omständigheter, att vi har en folkhögskola som behöver en värdig plats. De behöver en bra entré, de behöver ha parkeringsplatser, det behöver renoveras kök, restauranger behöver byggas ut, det behöver satsas. Och det har gjort att vi för 3 år sedan påbörjade en plan att försöka skapa möjligheter att utveckla och dels bevaka våra intressen. Då, att vi vill ju inte på något sätt hamna i ett läge att vi inte kan använda fastigheten i framtiden, för det är ju värdeförstörelse. Så vi har en lång process att pågått, och Kyrkostyrelsen har utsett en projektledare som tillsammans med mig har en referensgrupp som då jobbar i den här utvecklingen. Och i den gruppen ingår Lennart Könning, Ulla-Marie Gunner, Johan Arrhenius från Ekumenia, och det kommer kanske bli en ny representant av IDA, tror jag. Och sen är då Björn Danielsson som har funnits med här. Och vi har också till arbetet tagit hjälp av 2 arkitektbyråer. Den ena är då Nyréns arkitektkontor som har ritat en hel del redan nu på kapellet, på Missionsskolan bland annat har ju Karl Norén gjort det här berömda kapellet som finns där och den här gröna runda utbyggnaden där. Så de känner ju väl till fastigheten, och sen har vi också tagit hjälp av Peter Escheus, också väl bekant med vårt sammanhang, och 2 väldigt duktiga, 2 av Sveriges bästa arkitekter hjälper oss i det arbetet. Det är det vi kan säga där, och syftet är att försöka få till en utvecklingsplan, få Lidingö stad att komma med på våra planer. Det är väl det jag kan säga om Missionsskolan 1. När det gäller Tegnérgatan 8 så nu när hela kansliet flyttar från fastigheten så blir den tom. Och vi har vridit och vänt på olika scenarier, sälja, hyra, göra ett bostadsrätter, hyresrätter. Och vi har kommit fram till att det bästa läget är, i dagsläget i alla fall, att vi behåller fastigheten och försöker få in en ny lokalhyresgäst i hela fastigheten. Så vi har anlitat en mäklarfirma, DTZ. De har även hjälpt Immanuelskyrkan och Probitas med deras kvarter precis i närheten och hyrde ut till bland annat Spotify och liknande. Så de känner till kvarteren väldigt väl. Så vi tror att vi på sikt inom ett år, 6 månader till ett år kommer att ha nya hyresgäster då i fastigheten.
Så på så sätt finns båda fastigheterna kvar. Det är det jag kan säga om punkt 39. Tack för det. Då lämnar vi ordet fritt kring den rapporten. Och det är ingen som begär ordet. Är konferensen därmed beredd att gå till beslut? Svar ja. Och då har vi ett förslag, och det är nämligen att lägga denna rapport till protokollet. Kan det bli konferensens mening? Svaret är ja. Då ska vi gå vidare, och Lennart Olsson från ordförande i Derbo ska komma upp, så ska vi ha en undertecknad av överlåtelsehandlingar mellan Svenska Missionskyrkan och Derbo. Kan jag också få upp tre representanter från två från kyrkostyrelsen och Olle Alkholm. Och från Derbo då blir det Claes Jonsson kanske och Lennart. Om Derbo, säger vår ordförande. Och vi kan väl bara då säga att vi med stor ödmjukhet och stor tacksamhet tar emot det här förvaltningsuppdraget som det innebär. Vi känner stolthet över hur kyrkostyrelsen har hanterat frågorna. Vi har tydliga ägardirektiv som talar om att vi ska arbeta långsiktigt, att vi ska generera kapital till den kyrkliga verksamheten. Men att vi också har en restriktion väldigt tydligt uttalad. Vi ska hantera det här så att Missionskyrkan och senare också GF-kyrkans goda namn och rykte inte påverkas. Vi ska alltså inte se någonting om Derbo när det gäller finansskandaler och höga konstiga räntor och annat. Vi känner en glädje att få jobba med de här frågorna. Att avlasta kyrkostyrelsen alla de här praktiska frågorna och gå in i den här uppgiften med stor glädje och stor tacksamhet. De här pärmarna är tre fastigheter som är värda 155 miljoner kronor. Så det är det vi lämnade över i er åsyn. 155 miljoner kronors fastighet. Ulla. Ska vi få verksamhetsberättelsen nu, och det är ju ingen idé att börja på det, för jag hinner inte. Så tar du den. Ja. Vem föredrar Ulla-Marie Gunnars punkter, vet du det, om medlemmar de ändringar i matematik? Vem tror du? Du? Vi tar bägge två. Är du med? Är du beredd på bägge? Vi har några minuter kvar till lunch, och vi håller på att konferera här om vilka punkter vi hinner att ta, så vi kan beta av på listan. Och vi ska försöka oss med punkten 37 först då. Meddelande om ändringar i matrikeln, och Ulla-Marie Gunnar har nu bytt skepnad och heter Ola Alkholm. I den tilläggshandling som ni har fått idag, som heter varmt välkomna till kyrkokonferens, så finns det en sida där punkten 37 är utlagd. Meddelande om ändringar i matriken. Och jag tänker nu inte läsa upp den här, utan hänvisa till det som är utdelat. Och lägga till då att det för mellansvenska distriktet också gäller Bäsinge missionsförsamling som har upplösts. Och medlemmarna har gått in i den församling som står på den papperslapp som ligger på första bänken.
som jag inte har med mig eftersom jag inte visste om att den här punkten skulle komma nu. Centrumkyrkan i Avesta, det har de medlemmarna förts efter det att Bäsinge missionsförsamling har upplösts. Avesta ekumeniska församling ska det heta. Tack. Ja, vi tackar för det och lämnar ordet fritt. Om det är någon som har några frågor, synpunkter, undringar. Det är inte så att konferensen beredd att gå till beslut. Svar ja. Och då har vi ett förslag och det är nämligen att kyrkokonferensen beslutar att ta meddelandet till protokollet. Kan det bli konferensens mening? Svar ja. Och vi går raskt vidare, Olle. Punkten 40. Rapport angående Svenska missionskyrkans ekumeniska överenskommelse med Svenska kyrkan och fortsättningen inom gemensam framtid. Och nu är det Ola Alkholm som är Ola Alkholm. Ja, där finns ju också en liten uppsats i den här konferenshandlingen som ni har fått idag. Och det viktigaste som står i det dokumentet, det är det att alla de lokala avtal som är tecknade mellan församlingar anslutna till Missionskyrkan och församlingar i Svenska kyrkan, de lokala avtalen gäller tills vidare. Det finns ju två förutsättningar för att den här giltigheten ska vara bestående, och den ena giltigheten, det handlar om den här missionsföreståndarfunktionen. Och den andra giltigheten handlar om att Svenska Missionskyrkan ska finnas kvar. Den dag när nu den kommer, då Missionskyrkan är upplöst som ett trosamfund, då gäller inte det här. Men det vet vi ingenting om idag när det kan ske, och vi vet heller inte någonting om hur långt vi då har hunnit. Är det nya arbetet med ett nytt samråd mellan gemensam framtid och Svenska kyrkan? Vi har precis startat upp det här. Vi kan bygga på de överenskommelser som finns mellan metodistkyrkan, Svenska kyrkan, oss och Svenska kyrkan, på ett flertal samtalsrundor som baptistsamfundet har haft med Svenska kyrkan, och allt det här är väl dokumenterat. Men vi måste i någon mening också tänka att vi börjar från början. Därför att i sådana här sammanhang och ur Svenska kyrkans mening så är gemensam framtid en ny kyrka. Och den har nu Svenska kyrkan och andra trosamfund också, självfallet, att förhålla sig till i olika typer av ekumenisk samverkan. Jag kan också be er notera då att det är inte möjligt för lokala församlingar att nu teckna lokala avtal med församlingar i Svenska kyrkan. Men jag brukar säga att det finns utan avtal kan man göra väldigt mycket. Väldigt, väldigt mycket tillsammans med andra kyrkor, andra församlingar på den ort där man arbetar. Tack för det. Och den här rapporten, den finns då på sidan 5 i den handlingen som börjar med varmt välkommen till Svenska missionskyrkans kyrkokonferens. Jag lämnar ordet fritt kring rapporten. Det är ingen som begär ordet. Konferensen är med beredd att gå till beslut. Svar ja. Och då har vi ett förslag, och det är nämligen att ta rapporten till protokollet. Kan det bli konferensens mening? Svar ja. Lite pålysningar, och en pålysning som jag ser nu då, att ni skulle ha haft för en stund sedan. För er som inte är ombud, och nu gäller det i och för sig för er som är ombud om ni springer fort. Öppen repetition av gudstjänstens församlingssånger idag 12-12.40 i Missionskyrkan. Så, ja. Vad sa? Det är bara att springa fort. Och sen så vill jag än en gång påminna om att ni måste registrera er i Missionskyrkan om ni vill gå på kvällens singalong. Annars måste ni betala inträde. Så registrera er där borta. Då är klockan 12.14 och det är dags att ajournera för lunch. Och det är återsamling här igen klockan 14.00 prick. Kan konferensen därmed besluta att ajournera sig till klockan 14? Svaret är ja.